tjener allesammans, det här är Kevin. Och idag så spelar vi Star Wars Battlefront 2 betan. Vi är i Naboo. Ow. Ska vi hålla oss i närheten av våra teammates här? Man får mer poäng då. Och jävlarra fucking amma. Okej, inga teammates kvar. Döda. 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 Kolla vilken gullig rumpa han har. Jo, man vill bara peta lite på den. Åh, jävlar. Okej, okay, jag dödade mig själv för att jag tittade. Jag visste inte vad jag höll på med. Jag kollar kontrollerna lite bara. Okej. Okay. Åh, jag fick en! Äntligen. Och en till! Aha! Åh, jag kan flyga! Okej, okay, jag kommer suga baller på det här. Oops! Oops! Jag tror jag åkte in i någonting där. Jag dog. Åh, kolla Rey! Vi har ju Rey här. Fan vad coolt. Jag älskar Rey. Aha! Dina jävlar. De är henne. Åh, fucking Darth Maul! Han kom från ingen fucking stans. Vad som händer? Varför laddar det? Och det är helt svart. Är matchen över? Förlorar vi? Ja, någonting händer. Jag har ingen aning. Åh, oh, vi är andra teamet. Som betyder att vi kan vara Bubba Tjockis. Eller Fultryne. Nej! Slå till mig själv på armen så här. Fy Kevin, varför är du så dålig på det här spelet? Även fast du har bara spelat i 20 minuter. Adda! Stick! Yeah! Yeah, boy! I fan är våran MTT? Vad har våran MTT gjort dig? Den vill bara komma och säga hej. Bjuda på ett glas på Nacka. Den där musiken dock. Så jävla awesome. Det är fan det bästa det med hela spelet hittills. Oh my god, kolla, vi sprängde sketan. Till och med skrämde en fågel. De där fåglarna blev skitskraj dem. Wow, Rey. Rey. Kolla, Darth Maul, han kommer knulla rövan. Man hör bara hur han döder. Då Rey också. Det är Rey versus Darth Maul. Vi ska bli Darth Maul, motherfucker! Känn vreden av Darth Maul. Ah. Då ska vi prova lite Starfighter Assault, baby! Boom! Chakalök, motherfucker! Kom tillbaka! Kom tillbaka! Haha! Nej! Yeah. Nej! Nah. Skaffa en 37 döda mag! Boy. Nej, skaffen för fan. Låt han vara din jävel. Kom tillbaka. Din jävel, jag ska ha dig. Oh shit. Kom hit då, skaffen din jävel. Ja, kom igen. Jag ska ha dig, skaffen. Jag ska ha dig. Tiki, nej, skaffen vill jag ha. Oh shit! Du har baller, rulle! Runke baller, runke balle! Skaffen! Haha, din jävel! Nu fick jag! Jag tror på sommaren! Nej! Åh, oh, Millennium Falcon! Du är så cool! Åh, oh, vi alla saknar hans solo! Mucke fant med mig! Vi losar ingenting! Fan! Au! Oh no! Oh nej! Oh nej! Okej, vad slutar du med en snabb strike-match? Tack och Dana! Det första ordet har vi inte that mass castle might be the location of a sort of the Jedi artifact. But the resistance aren't going to let them take it for that defeat. Ja, vi är ute i skogen, vad gulligt! Du, era jävlar! Ah, fan också, jag dog av sweat tessie ben! Nej! Åh, kolla snabbt pojka, vi kan vara rocket trooper. Nej, är det? Icke, sa Nicke. Kommando, vill du ha? Vill du ha? Jävla Wookie skithög. You want a piece of me? Ni får ingen jävla piece of me.
8 player kill streak, bitch. You better recognize. Haha! Ah, dra åt helvete! Nej! Jag dog! Ja, fan, jag är rätt tyst nu, för jag är lite koncentrerad. Den här moden tycker jag om det. Ja, vad fan var det som sköt mig där då? Hela helvete. Vad fan är det som pågår? Jaha. Adde, pojka! Dra åt helvete! Såg du hur jag flög bakåt? Åh, jävlar! Okej, vi kan göra det här. Yeah! Yeah, boy! Victory, motherfucker! Ja, men det var då allting för Star Wars Battlefront 2-betan. Förlåt att jag inte gjorde en video förra fredagen, men jag hoppas att den här måndagsvideon gör upp för det. Jag hoppas ni tyckte om videon. Om ni gjorde det, så kan ni ge den en sån här like. Och så kan ni subskribera. Så syns ni nu på fredag. Yeah! Hej då!